god kväll. Ikväll tar vi er med på den här nya spännande dokumentären som bjuder på en spännande resa i Linnés fotspår. Jag är så stolt över mitt barn Carl. Carl efter kungen och Linné efter mitt favoritträd, Lind. Mitt vackra lilla barn. Har ni hört den nya omställningen? Nej. Jag ska läsa för er. Pesten eller svarta döden som det också kallas är en hemsk sjukdom som man dör av. Tusentals har dött, men man kan skydda sig mot pesten. 1. Man ska inte ha kalvar och grisar i stugorna på nätterna. 2. Man ska inte ta emot någon som kommer läsande. 3. Man ska tända en eld och röka ut den dåliga luften. Så stolta. Ursäkta, jag har lite ont i mitt ena ben. Ja, ta det här och ta det 2 gånger om dagen på ditt ben. Tack så mycket. Kan du inte läsa bok och blommor för oss? Nästa. Så sätter du på oss. Växter är som små människor. De har namn och olika utseende. De är klädda i olika färger. Några är smala och spräckliga. Andra är smala och runda. Några där. En del darrar lätt i vinden. Ja, växterna är som folk. Därför tycker jag man kan kalla dem växtfolket. Gud. Åh, vad är det kvar? Ja, vi måste.
måste springa och leta. Han har varit borta länge. I trädgårdsland. Han vattnar och gräver och planterar. Är det verkligen en bra sysselsättning att gräva och plantera hela dagarna? Nej, bara 5 år han gillar att plantera. Men han borde ju bli präst och kunna läsa latin. Vi kan anställa en informator, Karl. Karl, vad gör du? Jag planterar nya växter. Får jag också vara med? Ja, gärna. Får jag också vara med? Ja, gärna. Jag vill vara med. Ett par dagar senare har far anställt en informator åt Karl. Jag har hittat en lämplig student som kan bli Karls informator. Vad bra. Får jag presentera Johan Tillander? Ja, det är jag då som ska lära Karl latin. Goddag. Johan Tillander flyttade in på prästgården. Det visar sig att han är en sur och vresig person. Premlaveris. Fel uttal, så här ska låta. Primula veris. Aj! När Karla fick 7 år måste han följa med Johan till Växjö. Men måste jag följa med Johan till Växjö? Ja, det är nödvändigt. Du ska bli präst. Då måste man läsa latin. Måste jag det? Ja, jag kan följa med dig till Växjö och stanna ett par dagar. Stannet med Mose kan väl vara för dig. Hejdå. Johan har flyttat in i en liten kammare med utedass på gården. Jag vill hem. Jag trivs inte här. Jag är kissig och jag måste väcka Johan. Jag är mörkrädd. Gå och lägg dig igen. Jag är kissig. Ja, jag följer väl med dig. Skolan heter Nederskolan. De börjar 6 på morgonen och slutar 4 på eftermiddagen. Skolsalen är kall och lärarna är stränga. Carolus Linnea ser ditt nya namn på latin. Tack, majester. Till klassen! Karls far är på besök. Han märker att Karl är väldigt ledsen. Nå, Karl, hur går det med läxorna? Inte alls bra. Jag märker det. Jag har en ny informator åt dig. För Johan är för sträng. Vad menar du? Jag har gjort mitt bästa. Det räcker inte. Jag avskedar dig. För jag presentera Gabriel Hög? Ja. Äntligen är det jullov som Karl har längtat efter. Gabriel faller också med hem. I eftermiddag ska jag gå ut och hugga en gran. Vill du följa med, Karl? Ja, gärna. Vad trevligt det är när vi alla är samlade. Och det är så roligt med julen. Speciellt när Karl är här. Nu sjunger vi. Nu tändas 1000 juleljus på jordens mörka rum. Och 1000 strålar och på himlens djup jag glöm. Vi har en ask, den är min sula år.
Carl fortsatte att gå i skolan i Växjö för att lära sig till präst. Men han var ingen duktig skolpojke. Han sprang ofta ifrån lektionerna och struntade i alla läxor. Lärarna i skolan kallade honom den där lilla botanikus. Han ville bli präst utan läkare. Skolavslutningen var den bästa dagen på året. Äntligen fick han gå den långa vägen hem. Ibland så brukar han prata med folk på vägen. Åh, har ni tandvänt? Tiden går, det blev höst, det blev vår. I mars bara blir Karl sjuk. Tur att jag har min hund Pompe som sällskap. Grattis på födelsedagen, Lisa. Och tack för det var den bästa presenten jag någonsin fått. Pappa var väldigt dålig. Han åker in till Växjö för att träffa Dr. Rottman. Men egentligen vill jag veta hur det går för Karl i skolan. Hur går det för Karl i skolan? Nå, men präst blir han inte. Men en skolmakare eller en läkare kan han bli. Nej, är du inte klok? Läkare kan man inte tjäna pengar för. Jag vill inte bli präst, jag vill bli doktor. Men Karl, vi tvingar efter dig. Ja, då ska jag åka till Lund och läsa. I Lund bodde Karl hos en man som hette Astrobeus. Där bodde också en annan ung man som läste till doktor. Hemma hos Astrobeus fanns ett stort och fint bibliotek. Den unga mannen gav i smyg Karl böcker. Varför är Karl inte så här sent på natten? Det måste undersökas. Vad menas med detta? Vad är det för tag på de här böckerna? Morgonen därpå kallas Karl ner för att prata med Stobes. Varför är du så intresserad av de här böckerna? Jo, jag är så intresserad av blommor och jag har alltid vattnet. Nåväl, här är du nyckeln till biblioteket. Åh, tack! Hej! Hej! Vet du alla blommornas namn? Ja, jag har till och med gjort en egen bok av det. Det heter Hacensis. Hej! Får du följa med dig här? Ja, tack gärna. Hacensis blev så fascinerad av vad Karl skrev att han tog med det och visade det för sin gode vän här Ludvig.
och gav honom jobb. Då fick jobb i den botaniska trädgården. Där skulle han visa runt folket och berätta om växterna som fanns där. Vilken duktig man. Det håller jag på. Vilken trevlig fest. Tack för att du bjöd in mig här att fira jul här i Dalarna. Det brukar vara trevliga fester här uppe. Jag är glad att du kom hit. Är det så att du är den kände Karl Linné? Jo, visst är den samma. Landshövdingen skulle gärna vilja tala med dig. Det vore en ära för mig. Följ med. Obekvämt. Jag kommer med här Linné. Och vad trevligt, sitt ner. Så trevligt att du är här på festen här inne. Jag hoppas ni har det bra här. Jo tack, alldeles så trevligt. Och så god mat sen. Herr Linné, jag har talat om en resa i Lappland. Det måste ha varit ett fantastiskt äventyr. Jo, det var en stor upplevelse för mig. Jag fann nya arter och såväl växter som djur. Jag gjorde några anteckningar om där uppe. Säg mig, herr Linné, skulle ni vilja göra en liknande resa här i Dalarna? Det vore intressant, men hur får jag ihop pengar till detta, att det kostar detta? Dessutom krävs det tid att planera. Jag behöver nog 6 månaders planering. Vad gäller pengar så kostar jag givetvis resan och alla utgifter. Då är det avgjort. Jag räknar med att börja resan till sommaren. God morgon, så bra att alla är samlade. God morgon, här inne. Nu vet ni, jag var i Dalarna och firade jul med självaste landshövdingen. Ooh. Och han ville att jag skulle göra en resa i Dalarna när jag upptäcker en massa nya insekter och blommor och djur. Intressant. Ja. Fantastiskt. Kul. Får vi följa med? Det var min tanke. Vad säger ni? Självfallet, såklart. Givetvis. Ja visst. Så här har du pengar till allt. Ja visst, landshövdingen i Dalarna betalar. Jag är redan. Jag har gjort vissa förberedelser så jag räknar att vi gör. Så har vi imorgon. Ja, redan imorgon. Ja, är det något problem? Nej. Då så, jag kommer nu att ge er bestämda uppgifter att utföra under resan. Björn. Du får i uppgift att undersöka vilka vilda djur som finns. Du får också jaga och fiska så att vi får mat. Gunnar. Ja. Du samlar in stenar och sköter dessutom hästarna. Olof. Ja. Du undersöker vad som växer och ordnar så att vi får rum över natten. Herman. Ja. Du undersöker jord och vatten, undersöker bergens höjd och studerar vädret. Och du Nils, ja. Du finner ut hur man odlar och sköter handeln. Du får också ha hand om vår reskassa. Hans, ja. Får du uppgift att beskriva platser vi besöker. Vi gör vägar, sjöar och floder och dessutom läser bönor både i morgonen och aftonen.
Har ni något förslag vad vi ska kalla oss? Vi måste ju ha ett namn. Varför inte naturvargarna? Blodrövarna? De hungriga lejonen? Nej, nej, nej. Jag vet precis vad vi ska heta. Landshövdingens reseklubb. Ett gott förslag. Perfekt. God dag, fru. Vi här är på utsatsen så vi är inte riktigt övernat här. Nu ska vi ta sovplats för det. Den här stugan blir så att vi är nio i familjen. Jag har farmor och 7 barn. Men i lördag får ni nog plats. Men ifall ni ska ha lite bröd ikväll så måste ni ut i skogen och hämta lite bark nu. Vad gör ni med Timo som blir kvar? Ja, det får ligga kvar. Och förresten, var är mannen nu som blir kvar? Han är och söker arbete i trakterna. Jorden ger inte tillräckligt till oss. Folk svälter här trakten. Men jag sa att ett barn har prickar. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska göra med henne. Det heter vattenkopp och jag kan lina trollmännen för lilla till tjänst. Mm. Ja, det vore för väl ifall hon fick slippa klådan. Men ifall ni ska ha lite bröd till ikväll måste ni ut nu. Okej. Okay. Hejdå. Hejdå. Adjö. Adjö. Vilket slöseri är träden bara står och förstörs. Man vill kunna ta tillvara timmer på något sätt. Jag tänkte så mycket bakom man sen kunde bygga av allt virke som fanns kvar här. Jag stod just och tänkte på att man kunde låta Timbret flytta ner till kusten, för där finns ju sågar. Det var en god idé för sex på kusten. Och ser så eländig och arbetarna sit. Dessutom hostar det mycket och andas tungt. Det ses att över 1000 man arbetar här nu. Det är det som arbetar i vissa. Ja, så är det. Men i stenbrottet är det så att det är dammet från stenen som får arbetarna att dö tidigt i ålder. Men varför behöver man dem de det finns inga andra jobb. Och de måste försörja sina familjer. Vad vacker musik nu har jag på Eskov. Jag vet, han har naturbegåvning. Det var väldigt av härskapet att vi får stanna här över natten. Men det är bara en ära att självaste här Linné är på besök. Men ni vill ha en bit mat också? Ja, det var vänligt. Ja, vi har inte ätit på ett tag. Jag drev till vetenskapssociteten. Kom med. Till vetenskapssociteten. Uppsala 1731.
Jag, Carl von Millet, skriver till med anledning av att jag tycker att Lappland och det underliga folket bör undersökas. Fåglar, växter, mossor och skräna. Det är jättemycket finns att undersökas. Alla tre naturens riket. Växtriket, djurriket och stenriket. Lappland har säkert även riket rimma som kan vara till stor nytta för hela landet. Den som ska utföra expeditionen bör vara en ung svensk man som lätt kan springa upp på branta berg och ner i djupa dalar. Han ska även vara kunnig i alla tre naturens riken, inte bara ett av dem. Om jag kan få 600 daler kopparmynt kan jag utföra resan. Tack på förhand, Carl von Linné. Ja, det är ett intressant uppdrag som herr Linné vill utföra. Hur mycket pengar har vi? Vi har 400 daler kopparmynt. Vi får nog ta lite betänketid och fundera över saken. Jag reser hem till Stenbrohult för att vänta på svar och berätta om resan för mina föräldrar. Nå, vad tycker ni? Jag tycker det inte låter bra, Carl. Jag har varit farligt där ingen har varit där tidigare. Jag tycker du ska resa om det är viktigt för dig. Våren kommer och Carl får äntligen besked från Vetenskapssocieteten. Herr Carl von Linné, din önskan beviljas. Du får 400 daler kopparmynt som du kan använda under din resa. Lycka till, Vetenskapssocieteten. Nu far jag. Var försiktig och ta väl hand om dig, min son. Var försiktig, Carl. Så småningom kommer jag till en tät skog. Taltrasten sjöng i en grantopp. Jag njöt verkligen av friheten i naturen. Så småningom kommer jag fram till en bred del av Dalaälven. Hallå, ska du kunna gå över älven? Du får betalt. Ja, det är klart. Vi får koppa mig. Efter båten så kom jag fram till Lycksele kyrkby. Där mötte jag prästen och hans fru. Jag var tvungen till att hitta en vägvisare. Till slut så hittade jag honom. Kan du kunna hjälpa mig? Jag är på väg norrut. Jag visste att jag skulle göra. Vi träffade samefolket. De pratade eget språk. De bjöd på mat och jag skrev ner deras bästa recept. Var hälsad, främling. Goddag. Välkommen in till Malenklas bogey. Var kommer du ifrån? Resan blev jobbigare när jag befann mig i Lycksmyren. Jag kände att jag hade fått nog. Jag var trött, jag var hungrig och frysen. Nu har du hamnat här i bildmärken. Då kan jag komma vidare till Lapplands fjäll. Du kan inte komma längre. Fartfloden är för häftig. Du måste skapa samma väg som du kom. Jag känner att jag inte orkar mer. Jag har knappt ätit. Du kan köpa en bit ost. Ha mig innan den du leder i väg. Du får gärna vilja ha middag till några fjäll. Då ska jag kunna ta mig dit. Var där? Men du bor. Jag vill bara kolla dem och ta mig. Jag tror det var 5 timmar. Hallå där! Kan du ta mig ut? Ja, visst. För mig där det var. Du då, Jens? Ja, jag vet inte riktigt. Men, ja, jag vet. Vi kan ta med till en sommarby. Sommar vet mycket om fjällen. Jag heter Carl Linnaeus.
flera träffat. Ja, det är samma. Vi är bröder jag igen, så jag heter Ove. Ja, men då hoppar vi i båten. Kolla där! Där är berget! Vad är det där för indiantält där borta? Det är Sameby. Någon av samerna kan själv visa i sitt fel. Vi måste gå hem igen. Tack och farväl! I Sameby. Samegubbar! Skulle ni gärna visa mig vägen över berg? Jag vet! Får jag ta med mig? Vem, Tubbe? Javisst! Tubbe, kom hit! Nu får jag med mig och här... Kom nu så går vi. Det finns ingen tid att förlora. Vandringen börjar upp bland bergen. Gubbarna bär allt. Det är så kallt att det blir is på mina skor. Förutom inte ni, gubbar? Nej, jag är 70. Jag tror att jag är 50, men vi är vana vid kylan. Till det där! Sol ner i gången! Kommer det vara ljus hela natten? Ja visst, hela natten. Linné och samerna vandrar vidare och kommer ner i en varm dal i Norge. Nu är vi framme vid havet! Tycker du det var skönt? Hav, det är rishavet! Till det där! Vad är det där för en genomskinlig djur med spagettiarmar? Jag kallar den faktiskt mors. Och får se, jag kallar den för magnet. Ska jag genast rita av den i min anteckningsbok? Det finns många fler djur här i Norge. Ja, det vet jag väl. Kolla här! I min anteckningsbok. Här finns Dubbelöja Antarktika, även kallad Torf. Och så har vi den gröna vassen, Pygmetus australis. Den gröna vassen, den vita kalkstenen, kalcium. Och den kända fiskmåsen där hos Carlos. Linné går runt på stan, plockar på sig vass och tång han letar av och stoppar dem i samens ryggsäck. Hey, skulle ni kunna ta ut mig på sjön? Hav! Men jo visst, vi måste bara fråga någon. Hej du galen Nora, kan du ta ut oss på ditt skuta? Ja, jag vet inte. Böljen går kämpestor idag. Nej, det gör det inte. Det ligger styr! Är du säker? Ja... Men det kostar. Ja, jag betalar vad som helst, men inte mer än 50 timmar. Då får du ro själv. Japp! 60 då! Napp! Vad menar du med napp? Du är väl ingen bebis eller? Jag menar fisk på kroken! En fin tjej! Blåkus, du vidare kommer få pek. Jag ska genast titta av. Vad är det för jättestor snigel här borta? En säl. Nu är det dags för oss att lämna Norge och dra oss tillbaka till samebyn. Ja, jag skulle nog också dra mig hemåt. Det är lång väg hem. De packar och beger sig tillbaka över bergen mot Sameby. När de kommit upp i bergen blir de överraskade av en tjock dimma. Vi måste fortsätta att gå. Vad ska vi göra? Vi ser knappt något i dimman. Det kommer gå vilse. Vi måste fortsätta gå så kommer vi nog hem. Kom hit mina vänner.
Det finns ren spår i snön. Ren spår i snön betyder att de inte var långt ifrån Sörmby. Många dagar senare är Linné tillbaka i Luleå. Men bestämmer sig för att ta den långa vägen över Finland istället för att gå raka vägen hem. I Finland bodde märkliga människor, tyckte Karl. De pratade språk han inte förstod och bodde i små, sotiga, mörka stugor som kallades pörten. De var sotiga för att man eldade inomhus utan skorsten. Till slut tog Linné båten från Åbo över Ålands hav tillbaka till moder Svea igen. Nu är jag tillbaka. Hej Carl, har du gjort något bra för alla pengar du fick av mig? Ja, jag har flyttat till berg och är riskerat att dö flera gånger. Titta här, jag har gjort en bok med växter, djur och scener. Ja, då får man se här då. Ja, här får du se. Jag kallar boken för Lapplands rätta upptäckt och beskrivning. I den kan du läsa om det märkliga djuret Rangifer Tarandus. Eller rena som man också kan kalla den. Du kan se Dries och du betala en fjällsippa. Här är jordstorn, Rubus Camemorus. Fantastiskt! Här får du lite guld så du kan betala av alla du har lånat. Det närmade sig julafton och Linné började den långa vandringen hem. Han var trött och började ge upp hoppet. Men där stod det lilla huset. Oj, när Carl kommer hem! Jag har inte sett honom på jättelänge! Äntligen hemma! Carl har kommit hem! Åh, käre son! Välkommen hem! Åh, Carl! Hur var det på resan? Jo, tack. Det var kul och spännande. Nu ska jag fortsätta upptäcka hela världen. Carl, du är min hjälte! Var det spännande? Du måste berätta allt. Från och med nu blev Linné berömd. I sitt rum som var fullt av växter, stenar och djur. Det till och med levande fåglar som flög ut och in genom de öppna fönstren. Höll Linné kurser för det som var intresserade. På så sätt kunde han tjäna pengar och fortsätta sin forskning. Det var allt för den här kvällens spännande dokumentär. Nu får vi lämna Linné åt hans egna öde.